Här var det ståtliga Hampton Inn som vi bor på. Som var riktigt, riktigt fräscht. Någon gammal byggnad från 1800-talet har de byggt. Som då ligger. Med en liten egen park här. Det finns konferensyta och så vidare. Ja, finaste hotellet om inte annat. Ja, Best Western var två. Vilka var det? Best Western i Brunswick. Ja, det är en alltså stor rum sådär, men... Nej, men... ren. Bara för att visa lite hur fräscht och fint det här är. Ser ut så här. Shoring! Korridorerna ser ut så här. Church alone at 34 degrees.